Klockan är typ 6:30 på morgonen här i Peru och hemma i Sverige är om 1:30 på dagen. Vi har varit igång över ett dygn när vi åkt. Vi har flugit och flugit och flugit och vi har sprungit en lång jävla väg för att hinna med planet. Okej, så här ser du, sitter du och väntar på väskan? Ja, nu sitter jag och väntar på väskan. Det är lite sjögång kan man säga. Det är ganska bra. Kan du inte ställa dig upp och visa hur det känns? Hur det känns? Det känns som att man har berg- och dalbana konstant i typ så här, 2 timmar. Det är gunga och gunga och gunga. Så. Varför kommer vårt bagage sist? Min väska var helt full med kaffe. Det var någon som hade tappat en hel kaffeburk på den i New York. Jävla USA alltså. Ja, fy fan. Sjukt irriterad. Vi höll på att missa planet. Pappa. I don't know. Maybe that way. I don't know. Maybe that way. Ja, det är gött att äntligen vara här och stå på fast mark. Det är svajigt fortfarande i benen. Mia säger att det blir så. Sjögång. Världens bästa, särskilt när man ska sitta 4 timmar i bil. Lycka till, Raver. Jag undrar om vi får åka med en Pablo eller en... Jag tror han heter vår chaufför, vår driver som står där ute. Pablo. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make a more day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here. Complete numbskulls that we're sharing a car with. Yes. Who knows what they're gonna make us do? Ja, Mia, vad säger du om trafiken här? De har ju fixat råkoll. De tutar lite och sen så byter de fil. Det är liksom det de gör. Jag tycker vi ska ta hem och statuera ett exempel för bilskolorna i Sverige. Vad säger du? En bumpy road. Ja. Han kör ju skitbra. Han cargando vacas. Ja, titta, han kör stabil. Why? Too much hot. That's for National Geographic. For the truck. Hi, man, you're gonna be famous. I hope so. You're probably the loading cap. Här har vi faktiskt kommit upp till en liten stad eller en liten by på 2500 meter ungefär. There's Reeb. Oj, en närbild. Ja, det fläktar här uppe, jätteskönt. Där är vår bil som vi åker med. Den börjar koka 2 gånger redan. Nej, men han har fyllt upp på vatten 3 gånger. 3 gånger. Men han är expert. Ja. Där har vi Louise som sitter och vinkar. Hon sitter bak. Som ett litet barn. Ja, vi ska upp 1000 meter till innan vi är framme vid lodgerna. Tju, då säger vi så. Hej! Rebecca Berndes sitter inne på rummet och andas syrgas. Andas du in och ut?
Ja. Ja, hon började må lite dåligt. Och så drog de på högsta växeln här, för det var höjdsjuka och allt möjligt. Så att nu går en vakt utanför rummet och vi har fått in en komradio här. Syre, som man ser där. Rebecca Bernes har slarvat och har inte druckit något mycket vatten och inte kokat te. Kokat te, det är det här. Skitgott. Och nu vill Rebecca bara sova. För här ska man äta nämligen på lunch och middag ska man äta 3 liter. Alltså, jag pallar inte att äta så mycket. Det är därför jag mår illa. Nej, men hon har suttit så här. Rebecca har suttit på ett plan. Vi åkte upp. Hur länge var det? Vi åkte The Bumpy Road. 6 timmar direkt efter flygplatsen. Så att vi kom hit vid klockan 2:30 idag. Och klockan 4 så satt vi uppe på hästryggen. Och då hade vi hunnit äta en 3-liters middag emellan. Ja, så det där är våran dag. Men det har varit bra, eller hur? Sinnes. Sinnes bra. Det är otroligt vackert här. Vi har inte hunnit filma, vi ska filma imorgon. Ja, då gör vi det. Tjing. Peace out.